Era spelare följer med framåt. Paulsen orkar inte riktigt. Han dröjer vid mittlinjen. Padiba. Björkander. Padiba tar bollen av Erik Björkander. Padiba fintar. Padiba skjuter och Naurin räddar. Så nära. Och smärar så har vi mitt. Är det samma Bayern-gäng här i andra jämfört med första? Ja, det kan man undra. Här är Padiba mot Björkander. Padiba som viker in här. Och så faller Smarason där inne vid straffpunkten. Riktigt bra räddning av Tommy Naurin.